Att göra det osynliga synligt är en del av konstens styrka. Rosario López använder sig av både fotografi och skulpturala uttryck i sin konst. Utgångspunkten är hennes möten med olika naturtyper. Landskapsfotografi är en genre med lång tradition inom mediet, men Rosario López väljer ofta att skildra det som inte omedelbart syns i landskapsbilden. Det som över tid formar det. Vind, gravitation och temperatur är krafter som skulpterar om landskapet. Hon utforskar vad som händer när de krafterna ges en skulptural form långt ifrån sitt ursprung. Hur representationen av landskapet blir ett sömlöst möte mellan verket, betraktaren och varje enskilt utställningsrum. I verken på Open Art är det frånvaron av själva objektet som är iögonfallande. Natur möter den vita kuben och där uppstår en magisk närvaro av det som är frånvarande.